heter Mabo. Jag bor här. Och jag brukar leka. Jag gillar att vara med mina kompisar. Och jag skidor en gång. Och det var jätteroligt. Jag gillar att spela fotboll, bandy. Jag gör en massa roliga saker. Sen har jag en liten koja, men den ramlar ner. Sen ska jag gilla att kolla på tv. Sen kolla på data. Jag älskar att kolla på data. Det vet jag. Och nu äter jag massa roligt, och det är jätte. Man hör nästan inte vad du säger när du äter godis. Så du kanske ska vänta lite med det så att prata klart. En till bara. Sen, idag ska jag träffa min kompis. Och imorgon, eller igår, idag, på dagen, då var jag i, där, för hårgården, med min klass, och, ni hör att jag äter lite godis. Det är jättekul. Jag måste bara maska sig på mig. Och när jag var där, du vet, då såg jag ett par grisar. Och sen fick jag klappa dem. Ja, för de tog grisarna. Så var så en jätteliten, så här liten och jättegullig. Men fåren och så kaninen. Slammen var några djur som man inte fick klappa för de hade eksem. Om man tog det på munnen eller ansiktet, då skulle man få eksem av dem. Så de fick man inte ta på. Men man fick ta på grisarna. De var så gulliga, de ville jag klappa. De klappade jag. Fast det var en som jättestor och den vågade ingen klappa. Såg den farlig ut? Ja, den såg jättefarlig ut. Sen gillar jag att bada och det är jätteroligt. Och sen finns det två par igelkottar som är där. Inte man ser dem härifrån. Och sen, men annars, nästan varje år, förutom det här året, då brukar det vara sköldpaddor, tänker jag. Jag menar, det är igelkottar där, kommer ut därifrån. Mm. Det är ett litet hål. De ska ligga där i buskarna över vintern. Ja. Så gillar jag att leka med mina kompisar. Jätteroligt. Ja, och sen gillar jag att åka bil. Ja, så har han koja där. Sen vet jag, när jag skulle åka någonstans. Och då vet ni att jag åkte. Till Romme! Det var jätteroligt, jag åkte skidor där. Och när jag fyllde år, vet du vad jag fick? Jag fick Lego, då fick jag jättestort, så här stort Lego hus, men jag har gjort det till ett annat hus och det är mycket finare. Egentligen ska det vara ett polishus, men jag har gjort det till ett vanligt hus. Och jag har tagit lite grejer och gjort det till annat. Man fick med en liten så här låtsasdata så här till Legot. Och sen fick jag rymdskepp med Lego. Och sen vill jag jättegärna ha en hund, för att det vill inte mamma. Det är min syster allergisk. Ja. Och det är jätteroligt att i min klass. Eller han går i... Han går i någon sån här förskoleklass. Eller han går i samma 1B. Men han går i någon annan klass. Men jag fattar inte vad det heter. Där Raisa gick, min syster. Där hon gick, där var han. Och heter han. Det var roligt, han kan inte säga allergisk. Han var allergisk. Han kan inte säga allergisk. Det är roligt.
min fröken var sjuk, så då bytte vi fröken. Så vet du, och hon var också lite rädd. Och vet du, Maria är mycket snällare, tycker jag. Är det? Det var bara min sån här. Jag skulle gilla mig. Ja, och... Ni sa att du äter mycket godis. Ja, jag vet, men inte, jag brukar inte äta det så mycket. Nej. Det jag äter mest, det är gissa. Glass och popcorn. Ja, det är glass och popcorn. Det är helt rätt. Fattar inte hur du kunde svara. Var det bra då? Okej. Hejdå.